Nu har jag då kommit så långt att den här ser lika lång ut som den här när det är dags att förbereda för tummen. Som sagt, jag föreslår verkligen att ni gör båda delarna samtidigt och inte som jag nu då som har gjort en först och sen en annan. För det blir mycket lättare att hålla koll på hur dags man ska börja förbereda för tummen. Men nu är i alla fall dags och på den här så har jag änden, här är det där jag började på denna. Och den hamnar ju ute i kanten här och det vill jag självklart ha på denna med. Så här har vi den. Och den hamnar ju också ute i kanten här, eller på den handen. Och nu då ska vi börja förbereda för tummen. Och då gör vi egentligen likadant som vi gjorde när vi började lägga upp maskor. För nu lägger vi bara upp maskor som kommer gå här över och ner här. Sen kan man ju prova lite när man har gjort en bit och se, ja men får vi i handen och kolla, ja men verkar det som det här passar runt min tumme. På den här gjorde jag så och den blev lite för stor. Så det fick jag minska lite här sen. Så tanken är att jag ska försöka göra den här så att den inte blir så stor runt tummen som min förra. Så även om det kan kännas tajt när man liksom sitter och håller i det och sträcker i det så blir det mycket större ändå. I alla fall vad jag fått erfara. Så det är lite testa ifrån. Jag menar, det är inte så jobbigt om ni gör den här bågen och sen nålbinder ett varv och så känner att oj vad det blev stort. Då kan man ju faktiskt dra tillbaka den biten och göra om och göra mindre då. Istället för att det ska bli ett jätteför stort tumhål. Och när man drar upp sen, eller om man då blir tvungen att dra upp, så ser ni ju den här tråden. Det är ju den och då drar man i den så att den kommer fram. Och sen så kollar man, vad var den här tråden? Jo, det är den. Jag vet inte om ni ser så bra här. Först får man ju dra upp den här. Sen får man dra upp nästa och så drar man ju tills man har kommit upp lika långt. Och sen är det då att hitta läget att ja, nu har jag dratt upp och då ska jag hitta tillbaka hit att den här tråden kommer in under denna och jag kan sätta den på tummen. Så funkar det egentligen. Om man ska dra upp, vilket man helst inte vill. Så vi satsar på att göra rätt från början. Nu då så ska vi göra den här bågen då, eller förbereda den på tummen. Och då går vi in tre stycken bakom tummen, precis som vi gjorde när vi la upp. Ingenting plocka upp här, utan bara direkt tre bakom tummen. Vrider. In under vid tummen. Och in under tråden som ligger på vänster sida om tummen. Släpper av. Och drar. Nu är vi likadant igen. In tre stycken bakom tummen. De tre senaste då. Vrider. In under vid tummen. Och in under tråden. Släpper av. Och drar på en ny ögla. Så gör vi så här igen. Tre in. Vrider. In under. Av. Och drar på en ny. Och som ni ser här nu så bildas det nu. Här ser jag att den har jag dragit lite hårt. Så man kan dra åt lite. Det gick inget vidare bra att försöka dra åt det här. Ja. Nu ska vi se. Så, nu slipper jag de jättestora öglorna. Så det blir som en båge här nu som kommer bildas och som vi kommer sätta tillbaka här ner sen då. Sen är det bara att köra på tills ni känner att den här är tillräckligt lång för att man ska kunna fästa den. Så att tummen får plats i. Och som sagt, pröva lite och se så att den inte blir jättemycket för stor eller jättelite för liten. Så i värsta fall kan man ju sätta fast den här och nålbinda ett helt varv och sen bara, nej det här funkar inte, då kan man dra upp det. Så att det blir bra. Ja, kanske räcker det här. Kör en gång till. Och så ska vi se om jag får på mig den på min hand. Så, och så ska vi se. Upp över. Ja men det här räcker alldeles gott och väl till min tumme. Som ni ser här. Då gör jag inget längre på denna. Hoppas att den inte blir för stor.
Sen håller jag inte riktigt koll på exakt hur många jag har gjort här. Och jag kommer inte orka räkna hur många det skiljer här. Utan jag sätter den lite ner så här. Inte så att den ligger rakt ut med här. För då blir den nog för bred. Utan att den kommer lite tidigare. Och då när vi sätter in fast den. Oj, nu har min tråd åkt av. Nästan slut. Snart dags och tova på mer. Ja men typ. Ungefär. Ser ni ingenting för min tumme i vägen. Men jag sätter fast den ungefär här vid. Så att det blir ett lagom hål. Så att den inte ligger helt uträtt. Utan att den här går ändå lite uppåt. Och så kör vi så här. Då går vi in och plockar två stycken här. Precis som vi gjorde när vi har nollbundit upp hela varvet. Plocka två. In igenom de tre här bakom. Vrid in under. Och dra. Och nu gör vi likadant som vi gjort innan. Vi plockar en ny. Plockar första tråden här då som har öglan igenom sig. Plockar de tre bakom. Vrider in under vid tummen och in under tråden. Plockar en ny. Plockar första med öglan igenom sig. Tre stycken bakom tummen. Vrider och in under vid tummen och tråden. Och drar. Så här ser vi. Så här kommer det bli. Nu ska jag kolla så att det passar. Ja, men det känns bra. Det känns inte som det kommer bli alldeles för stor heller. Utan det här funkar. Så då fortsätter jag. Och nollbinder upp hela vägen. Tills den kommer lika långt upp som den här. Så det är en liten bit kvar att nollbinda. Och sen ska jag visa er hur vi avslutar. Så att, jag ser vad har jag min kant här vid. Så att det går liksom lite mjukare neråt än att det bara slutar. Så då nollbinder vi på och då ska jag visa hur jag avslutar. Och sen så kör vi hur vi nollbinder upp tummen. Och sen är de färdiga. När vi ska avsluta här nu då så jag ser till så att här vid har vi ju för tummen. Och så tar jag och gör avslutet i den här kanten som början är på. Så att kanterna hamnar här ute på handsken. Eller torgvanten. Och när jag avslutar så gör jag ju så långt som jag känner att det behövs. Med tre stycken här bak och vrider och igenom. Och sen när jag vill att det ska börja gå lite neråt. Så går jag in igenom de här. En ny och en som öglan går igenom. Sen tar jag två stycken. Vrider. Och går igenom. Och så kanske jag gör så två gånger. Jag tar två stycken, vrider och igenom. Så vi ser så att det inte blir för löst här också. Och sen gör jag en sista gång och går in igenom som vanligt här. Och sen plockar jag bara upp en och vrider och drar åt. Kan jag göra så en gång till. Gå in här. Igenom två stycken. Upp. Plocka med en. Vrid in under. Och dra åt. Och sen försöker jag dra åt lite här då. Så att det går neråt. Så jag drar lite extra. För då blir det som ni ser att det sluttar lite neråt. Innan det tar helt slut. Och sen kan jag gå in genom två stycken. Och bara gå igenom tråden här. Så. Och sen fäster jag den tråden senare. Och då har vi avslutet här. Det blir fortfarande ganska hårt avslut. Men söker i alla fall och runda ner avslutet så att det blir lite runt. Om jag håller den så här så syns det ju inte. Men lägger jag den så här så syns det ju. Men nu ska ju vanten vara på det här hållet. Så då är det ingen fara. Och så ska jag bara fixa i ordning så förbereder vi och kollar på hur vi gör det sista då när vi
lägger upp och nålbinder runt för tummen.